Okej, sorry. Jag var tvungen att göra en ny video. Fortfarande ser den här personen om den försöker ringa. Och jag tror inte att jag kommer... Jo, jag kommer nog ladda upp båda. Ska du göra glas? Yes. Men vi behöver sten. Käft. Nej, han vill inte. Nej, han vill, men han är inte vid sin dator. Pigs! I hate your pig. I hate creeper. It's a creeper staring on me. I hate creeper staring on me. I hate creeper. Fan, kan man bara klättra? Fråga inte mig. Jag vet inte. Kan säkert creepers. Vad är det där för eller vad det är? Ja, hungrig jag är. Bacon! Bacon fixar allt. Vi har en kille i vår klass som är skitstörd och han heter Marcus P. Man nämner inte andras namn på internet. Ni hörde inte? Jo, det gjorde de. Så kommer de komma ihåg vem Marcus P. Marcus P är bara en större klasskompis. Vi nämner inte hur han ser ut. Vi säger bara att han är störande. Mörkt hår, lite knubbig. Ja. Han låter så här då. Och han gillar att äta bacon. Råbacon. Ja. Han gjorde en powerpoint på skolan om människokroppen. Då hade han en stor bild av bacon. Och så stod det Marcus P. Vi hade ingen bild på Marcus P för han är och äter bacon. Men Marcus P kanske inte är här för han är och äter bacon. Stod det. Ja. Så stod han där bredvid. Han är störande. In i helvete. Oj, det börjar bli mörkt. Jag vet. Du tror inte jag märkt det, eller? Hur ska vi... Man ska skynda och göra wooden då. Gör sådär. För jag inte ska se något. Just det, smart. Jag vill inte se något. Okej, alla, du måste göra så att du ser det. Nej. Jag kan klara mig ganska bra. Yay, we got the wooden door. Okej, jag ser inte var jag ska stoppa den, säger jag. Ja, det funkar för mig. Aha! Jag tänkte egentligen att det skulle vara på andra sidan. Bä. Det funkar ju. Det är viktigaste. Tror jag. Just det, måste ju... Vad ska vi göra? Bygga en mine. Jag har en sten. Vad trodde du att jag ska krama fram sten eller? Ja! Oh. Okej, hur ska vi ta... Just det, underskatta aldrig Oliver. Underskatta mig. Heja Maddo. Vadå, har ni någon gång lyssnat på Jobcast? De är epic. Du är epic. Ah, ja. No. Du är ingen snäll. Snällare än dig. Nu blev det tyst. Du kan vara... Du är en salongkorv. Jag avslutar nu. Det är bara